Tja allesammans, jag räcker en video i typ 20 minuter och sen fick jag strömavbrott i huset. Så här såg det ut. Det blev alltså strömavbrott när jag spelade in den här videon. Nice! Det sög ju, men ja. Ja, men bara, ni missade så jävla mycket grejer, det var helt sjukt. Ni missade så jävla mycket grejer. Och det... Nej, det är ju bara, alltså helt ärligt, det missade typ ingenting. Så fuck det, det var bara bra att det hände egentligen. Då kan vi spela om, du kan spela in igen. Skitkul. Jag kanske ska säga så här: hej för välkomna till en ny video. Det kan ju vara bra, annars kanske ni tänker så bara, fan vad oskön grabb som inte så här välkomna sina tittare till en ny video. Vi gör något så här nice som ingen har gjort förut. Jag vet inte fan alltså. Alla har ju typ sagt allting. Vi kan säga... Ja, det här var jävligt svårt. Okej, nu håller jag käften och kör bara. Ni är jättevälkomna till en ny video i alla fall. Hej, jag heter Samuel Vet. Glöm inte att subscriba, kommentera och prenumerera. Hej. Subscriba, kommentera, prenumerera. Subscriba och prenumerera. Exakt samma sak. Jag vill bara säga att vi är jättenära 75 000 subs. 75 000 brorsan. Så om vi kunde nå 75 000... Brorsan, då skulle det vara riktigt, riktigt nice. Subscribe om ni inte gör det, jag vet att du som sitter där och inte subscribar. Nu jävlar, jag ska inte ge en sub, fuck Sampe, fuck you, jag hatar den. Fan, var lite bro mot mig då. Lägg en sub, jag väntar. Man borde inte subba på den tiden. All right, let's go. Nej men gott folk, välkomna till en video, riktigt kul att ha just dig här som glor på den här videon. Ni har gissat rätt, vi ska kolla på era videoklippen. Alltså, era dåliga... Oj. Nej, det är faktiskt jättekul att kolla på era videoklipp. Därför gör jag det idag, skit nice. Nej men på riktigt, det är faktiskt jättekul att kolla på era videoklipp. Så om du har en rolig video som du bara, fan den här vill jag att Sampe ska glo på i hans nästa så här, kolla på folks videos. Kommentera då, kolla min kanal, det är grov cringe. All right, då kollar vi. Jag hoppas det är riktigt cringe nu, jag förväntar mig det. Photoshoppa lite, välkomna till mig. Oj oj oj, tackar. Så där som ni såg har jag lekt lite med Trump här. Lekt? Lite mer. Jag försökte så bra jag kunde, men nu ska vi först vilja spara det. Fan vad skön bild här, banner. Vem fan är han liksom? Videon är upp och ner för jag är dum i huvudet. Oj, ja men det var ju skittråkigt att höra. Jag vet inte vad jag ska göra med. Hur lyckas du filma upp och ner? Jag fattar inte. Tack för att ni tittade! Gilla videon! Gilla videon! Wow. Nu, klicka, hejdå! Okej, jag likar, ta det lugnt, chilla bror, chilla. Checka in min expose på Falle, oj, exposing time. Falle är jävligt rik, Swedish YouTuber exposed, all right. Okej, vänta bror. Vad är det här för jävla såhär filmprogram? Som är legit över halva skärmen, över hela typ. Det finns ju liksom OBS som är gratis, som jag filmar med just nu. Det finns mycket program, varför just väljer det här? Sådär, känns som Astrid och jag är jävligt rik. Och jag är en jävla grym jävel. Bättre video, lite sellout kanske. Okej, okay. Ja, och det var hela, det var det sen. Det här var nog den tråkigaste videon jag sett i hela mitt liv. Fan, ta det om du länkar min kanal. Va? Bara lite vatten. Lite ro. Vad går den här videon ut på? Melker Åkerblad, vad går den här videon ut på? Det var asbra, tumme upp från mig, kungar och brorsan. Kolla in vår kanal, kommentera något nice, langa bickan för dig. Hej, jag langar bicken till dig med brorsan. Jävla lirar alltså. What the fuck? Oj, nej, vad kul, vad king. Men det skjuta som nymodigheter som Norby! Hallå med oss. Fyrfar! Åh nej. Okay, jag blir rädd, jag går härifrån, hejdå. Jag kom på en annan grej vi kan göra, en ganska cool grej. Och det är att vi söker på Sampe V2. Och sen kan jag trycka i där. Och så kan jag ta så här den här månaden, den här veckan. Och då kan jag så här få upp allting som ni har lagt upp såhär, Sampe V2, alltså namnet Sampe V2 i er titel. Något sånt, jag fattar inte riktigt. Vi kollar här. Där har vi Gnome. Ja, någon nyheter. Vänta, vi tar den här veckan. Mina toppfavorit-youtubers i Sverige, ej vad nice. Okej, då hade jag tänkt att köra mina topp 5 youtubers. På plats så kommer såklart Sampe V2. Nej! Va? Jag gillar vem är först då? Han spelar och ja, han är fett nice att kolla på. Hej! Sånt, bicka ja. Till dig brorsan. Jag gillar
När han spelar och när han dansar Kalinka och sånt shit. När han dansar Kalinka. Topp 5 svenska CSGO setups med Sampe och du heter CSGO sellout. Nej, vet du vad det här? I denna video ska vi ha topp 5 på setups på CSGO svenska YouTubers. Nu kör vi nummer 5. Och nu vill vi vinna, Yes, yes. Gör den. Nummer 3 så har vi Sampe V2 med 3 skärmar och därför går han om alla de 2. Och jag tycker att stolen och keyboardfärgen, den passar perfekt med varandra. Även allt annat ljus, det blir perfekt med det röda ljuset liksom. Det blir alldeles perfekt. Bakgrunderna kunde nästan ha samma i mitten, men annars är det, den är riktigt fin. Och det är ett perfekt bord, svarta färgen, det är ett sånt där bord man letar efter. Nummer 2. Nej, jävla kung där, jag lämnar en like. Kolla in min kanal, jag har dödat dig i CSGO. Liam, varför du dödade mig i CSGO? Nu jävla kör vi. Var med min kompis, vi spelade fotboll. Hej, hej. Hej, hej. Det där ser inte ut som att du spelar fotboll, men... Ja, vart är bollen? Dislike. Alltså, du får en like av mig. Nu blir det så här mer likes än dislike i alla fall. You can't shoot, bro. Oh, yeah. Asså. Oh, hey, jävla king alltså. Bam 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 bam. Du får fan like mig, det var fan bra, det var bra. Känner du, du får gärna kolla in min kanal, men du måste inte. Min kanal är inte så bra, men jag har många olika videos, till exempel testar kaffe och te, olika spel på datorn och vågar. Om du kollar in min kanal så blir det 100% good feeling. Då gör vi så att det blir 100% good feeling. Den irriterande killen. Nej, vad gullig. Jag har klarat ut spelet på Nintendo. Åh, vad kul. Alltså. Så kan du hjälpa mig att ladda ner ett nytt. Jag har hört det som Super Mario. Ladda ner det. Lukas, vad gör sådana där sköldpaddor? Ja, sådana där sköldpaddor. Bror, du får likea mig. Det var riktigt kul. Ha det bra, hej. Kolla in min om du har tid, är 21, så inte bara 10-åringar som kollar, men du kanske blir avundsjuk. Är lite större än dig, bro. Oj, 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 någon utmanar mig, vi kollar. Ja, bro, du är fan stor alltså, men NVN, en mot en, utmanar dig. Jag vet inte vad vi ska NVN i, men ja. NVN. Nej, jag driver bara. Kung, jävla lirare alltså. Checka min kanal, just for fun. Cringe as fuck, men ändå. Alright, Otto, vi kollar. Jag har haft min kanal Otto Varga. Och idag ska inte jag visa hur man flippar eller trixar med en sån här. För det som inte vet vad det är, så är Lego Butterfly. Fy fan, vad den här grabben är gullig. Jo, de Lego. Det finns i verkligheten också, fast detta är... Han är så oskyldig. Han är så jävla oskyldig. Han bara står där. Han bara är där. Nej, jag måste subscriba. Alltså, det här är det sjukaste jag sett. Jag hittar inte så jättemycket liksom vloggar. Jag vill se vloggar över. Eller så här, det behöver inte vara vloggar, men det kan vara liksom, alltså jag vill inte ha gaming videos där ni inte har webcam. Om det är någon gaming video då måste ni ha webcam. För jag vet jättegärna ser det ut liksom. Det blir mycket roligare än att jag bara ser ett gameplay med musik typ. De inte hör det röst eller man ser inte. Det blir tråkigt. Så gärna en vlogg eller något annat kul. Det blir mycket mycket roligare då. Men tack som fan till ni som kommenterade liksom så här, att jag ska följa er kanal, för vissa av er var riktigt roliga. Om ni tycker videon, glöm inte att ge videon en tumme upp, glöm inte att följa mig på Instagram. Vet jag. In och likea varenda bild så ser jag att ni kommer från den här videon. Och om ni kommenterar det, då ska jag försöka likea alla kommentarer som skriver det. King. Langa bicken till det som kollar. Ha det bra, hej! Psh.